Tack, fru ordförande. Och då har vi äntligen hamnat på blocket som berör utrikesfrågor. Jag förstår att det är det här vi alla har sett fram emot. I alla fall jag. Och jag vill börja med, fru ordförande, att yrka bifall på partistyrelsens förslag i det här blocket. Under de här dagarna så har vi debatterat en lång rad olika förslag. Och flera av dem är också frågor som vi hanterar inom utrikespolitiken. Bland annat just för att Sverige ligger i framkant när det kommer till frågor som exempelvis Mattias Karlsson lyfte, HBT-frågor och jämställdhet och kvinnors situation i vardagen. Men, och det är ju så att vi är ju lite extra bra på det här i Sverige, många av de här frågorna, och därför så måste vi också kunna påverka världen, just för att världen hänger ihop. Och för att allting vi gör utomlands också påverkar oss här i Sverige. Det som händer i andra länder påverkar oss här i Sverige. Men som sagt, vi har ju lyft vissa frågor lite extra, och det finns vissa frågor som gör att vi sticker ut lite extra som parti. I somras bland annat så lanserade vi under Almedalsveckan stöd till den konservativa amerikanska administrationens så kallade Global Push to Decriminalize Homosexuality. Och det här handlade om att vi skulle försöka förstärka vårt stöd för personers, eller alla människors lika värde, och för personers rätt att älska vem de vill. Vi har jobbat vidare med de här frågorna i Europarådet till exempel, där vi fick igenom en motion om att utreda och sen för att sen hitta åtgärder för att förhindra förtrycket mot homosexuella i Tjetjenien. Och som sagt, det här är någonting som under voteringen till slut också stöddes av en rad svenska ledamöter. Vi har också till följd av vårt arbete för det här blivit inbjudna till Washington DC, där vi har fått träffa amerikanska utrikesdepartementet. Och så vitt jag vet, så med tanke på arbetet för allas rätt att älska vem de vill, jag tror inte Socialdemokraterna var inbjudna till samma sak. När en regeringsdelegation iklädda slöja åkte till förtryckarstaten Iran, så var det vi som protesterade, troligtvis allra mest högljutt. Och de åkte dit för att bedriva handel med en skurkstat. Och handel är någonting vi har varit positiva till, frihandel och sånt, men vi måste också ha vissa gränser. Vi har aldrig och kommer aldrig att acceptera att man viker sig för kvinnoförtryckande värderingar. Och när samma regering varmt har välkomnat den iranska regimen till Sverige, då har vi fördömt detta. Vi har kritiserat såväl den svenska regeringen för det här agerandet som den iranska regimen på plats här i Sverige. Vi har tagit fighten mot den djupa byråkratin på Sida. Och vi har utkrävt ansvar när Sida finansierat korrupta regimer, krävt svar om mångmiljonlöner inom biståndet. Vi har återkommande kritiserat lättvindighet inom biståndspolitiken, där pengar inte satsas på ett effektivt sätt. Vi har inte minst genom vårt arbete både i riksdagen och i Europarådet varit djupt engagerade i frågan om att stoppa islamiseringen och förhindra sharia-lagar. Vi har tydligt betonat vikten av frihandel och internationella relationer, samtidigt som vi har stått upp för självklara värden och självklara rättigheter. Jag skulle kunna rada upp en lång rad olika frågor där vi varit tongivande, inte minst på senare tid, där vi har tagit för oss allt mer inom utrikespolitiken. Men tyvärr är ju talartiden begränsad med tanke på att vi också är tre föredragande på den här punkten. Men för att sammanfatta ett och annat, så är ju utrikespolitiken väldigt viktig. Jag önskar att JÖK-partierna till exempel såg det. De hade en enda punkt i sin överenskommelse om utrikespolitiken, trots att man vet att det är regeringen som styr utrikespolitiken. Vårt arbete har medfört att vi har skaffat fler internationella kontakter. Vi har goda kontaktnät runt om i hela världen. Det här har inneburit också ett ökat inflytande, vilket vi kommer få se mer av, och en ökad kännedom om vad som sker runt om i världen. Och sist men inte minst, så finns det en motion som jag ansvarar för på det här blocket, och UF04, som berör då folkmordet i Holodomor. Och det råder ingen tvekan om att Sverigedemokraterna självklart ser de enorma problem som finns med kommunism och det enorma lidande som kommunism har medfört. Det handlar om svält, förtryck
och så vidare och så vidare. Av den anledningen är det också en självklarhet att partistyrelsen också bifaller den här motionen, och jag ser fram emot att genom motioner göra det här till partipolitik. Tack så mycket.